Hej allihopa! Jag ska säga om två saker som man inte får säga tidigare när man inte känner. Det kan vara det kan vara alltså inte alltid som att när jag känner oss och sen som är många veckor senare som att vi ihop alltså som är hänsfärd. Nej, det är ju inte alltid sant. Det kan vara också som att man när ju kompisar som till exempel att fråga om telefonnummer eller var bor du någonstans. Det är ju två saker man inte ska säga om man inte känner någon. För det finns ju med människor som inte det fungerar på hjärnan som kanske frågar på fel sätt. Eller så kan det vara också att man kanske är ju som är handikappad till exempel som är ju autistisk. Fast man kanske bara sa det fel. Bara. Men tänk på att inte lita på det säger man. Man kanske kan. Man kanske kan säga ursäkta, jag måste gå, eller kanske något annat sätt. Alla har god tid på att skaffa kärlek. Det är ju ingen brådska. Man ska ju ta det lugnt bara. Man ska ta det lugnt. Fast man kan ju fantisera fast man ska ta det lugnt. Tack för att ni tittar. Hej svejs!